Hej, är ni här igen? Här sitter jag och är värsta konsertpianisten. Vet ni, jag lärt mig spela gitarr tänkte jag säga. Ja, det kan jag redan. Piano faktiskt. Vill ni höra? Klart ni vill. Okej, här kommer den finaste sticket av dem alla. Ni hör nog vilken det är. Okej, kom igen Totte. Visa vad det går för. Ja, just det, jag ska inte sjunga. Pinsamt, jag tar igen. Jag har så stora läppar, det är svårt att få till det. Ursäkta, jag tar det en gång till. Nu börjar jag höja, va? Och så slutet. Tackar för sig. Tack så mycket. Vi ses. Tack för att ni tittar på oss. Hej. Fyra lys nu då. Hörde ni? Jag är ett geni. Men det visste ni redan. På oss. Hej.